Pick up. Take a film. Oh, sir. Nick. Pick up. Jag missade den, men jag tar den. Okej, tack. De är döda! Död man går! Kom med. Kom, kom, kom. Det här stället är så jävla bra. In i bussen, in i bussen, in i bussen, in i bussen.
Okay, sorry man. Jag tar det.